بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون بسم الله الرحمن الرحيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Det finns ingen levande varelse på jorden som Gud inte sörjer för. Han vet var de gömmer sig, vid fara, och den plats som skall bli deras sista vilorum. Allt är inskrivet i Guds öppna bok. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Det är han som har skapat himlarna och jorden under 6 dagar och som tronar i sin allmakts härlighet över vattnen. Han har skapat allt detta för att pröva er och låta er visa genom ert handlande vem bland er som är den bäste. Och om du säger, efter döden skall ni återuppväckas till nytt liv, kommer de som förnekar sanningen helt säkert att svara. Det är ingenting annat än bedrägliga illusioner. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Och om vi låter anstå med deras straff till en fastställd tid, säger de, varför dröjer det? Men den dag straffet når de skall ingenting kunna avvärja det, och de kommer att inringas av det som de brukade skämta om. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. Och om vi låter människan smaka något av vår nåd och sedan tar det ifrån henne, misströstar hon och glömmer allt vad hon har oss att tacka för. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. Och om vi låter henne se bättre tider efter att ha fått pröva på motgångar, säger hon helt säkert, de onda dagarna är förbi, och glädjen gör henne övermodig och skrytsam. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. Annorlunda är det med dem som tålmodigt håller ut i motgången och lever ett rättskaffens liv. För dem väntar syndernas förlåtelse och en riklig belöning. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. Muhammad,
Ibland frestas du kanske att undanhålla något av det som uppenbaras för dig, betryckt som du är över häcklarnas hånfulla ord. Varför har inte en skatt sänts ner till honom, eller varför har han inte en ängel i följe? Du är bara en varnare, men Gud vårdar sig om allt. أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. Och de säger, Muhammad har författat Koranen. Svara då, visa fram 10 av er författade, likvärdiga suror och kalla dem ni kan till er hjälp utom Gud, om det ni säger är sant. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون. Och om de som ni kallar på inte svarar er, då har ni förstått att uppenbarelsen av Koranen uteslutande är ett verk av Guds ingivelse, och att det inte finns någon annan Gud än han. Är ni beredda att underkasta er hans vilja? من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. De vilkas hela håg står till det jordiska livet och dess fröjder, de skall vi i detta liv ge hela lönen för deras handlingar, och ingenting skall här dras ifrån. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. Men de har ingenting annat att vänta i det kommande livet än elden. Vad de åstadkom i denna värld har gått förlorat, och alla deras strävanden var förgäves. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Kan dessa människor jämföras med de som stöder sig på ett klart vittnesbörd från sin Herre, som ett av hans vittnen läser upp, liksom tidigare den skrift som gavs Moses, en vägvisare och en källa till nåd? Sådana som denne har en sann tro på detta vittnesbörd, men den som tillhör andra samfund och som bestrider dess sanning är kallad till ett möte där den eviga elden brinner. Hys alltså inte minsta tvivel om denna uppenbarelse. Det är sanningen från din Herre, men de flesta människor vill inte tro. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. Vem är mer orättfärdig än den som sätter ihop lögner om Gud? Dessa människor skall på den yttersta dagen föras fram inför sin Herre, och vittnena skall förklara:
dessa var det som satte ihop lögner om sin Herre. Ja, Guds fördömelse faller sannoliken över dem som begår sådan orättfärdighet. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. De som hindrar andra från att följa Guds väg och vill låta den framstå som krokig. Det är just de som avvisar tron på ett evigt liv. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. Om de än skonas på jorden kan de inte uppresa sig mot Guds dom, och de skall inte finna någon annan beskyddare än Gud. Deras straff skall fördubblas, eftersom de inte kunde lyssna till sanningen och inte kunde urskilja vägen. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Det är dessa som har förverkat sina själar, och allt det som de i livet hade diktat upp skall överge dem. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. Utan tvivel är det de som i nästa liv skall stå som de stora förlorarna. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. De som tror och lever rättskaffens och tillber sin Herre i ödmjukhet har paradiset till arvedel, och där skall de förbli till evig tid. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. Dessa två slag av människor kan liknas vid de blinda och döva å ena sidan, och å den andra sådana som har synen och hörseln i behåll. Är de jämförbara? Vill ni inte tänka över detta? ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. Och med samma budskap sände vi Noa till hans folk. Jag har kommit för att varna er klart och entydigt. ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. För att dyrka någon vid sidan av Gud. Jag bävar för det straff som kan drabba er i en sorgens och plågans dag. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. Men folkets äldste, som alla förnekade sanningen, sade: Vi ser att du inte är mer än en vanlig människa som vi andra, och vi ser att det bara är de eländigaste bland vårt folk som följer dig, sådana som inte har något omdöme. Och vi ser ingenting hos er som i något avseende gör er överlägsna oss. Vi anser tvärtom att ni är lögnare. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده
وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. Noa sade, vad anser ni, mitt folk? Om jag har ett klart vittnesbörd från min Herre som jag stöder mig på och han stärker mig med sin nåd, men budskapet ändå förefaller er dunkelt, kan vi då tvinga er att godta det mot er vilja? وَيَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مَالًا إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَمَا أَنَا بِطَارِدِ الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ ولكني أراكم قوما تجهلون. Mitt folk, jag begär ingen ersättning av er för detta budskap, jag väntar ingen lön från någon annan än Gud. Och jag kommer inte att stöta bort dem som antar tron, de är ju kallade att möta sin Herre. Men jag ser att ni är människor utan begrepp om rätt och orätt. وَيَا قَوْمِ مَنْ يَنْصُرُنِي مِنَ اللَّهِ إِنْ طَرَدتُّهُمْ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ. Och vem, mitt folk, skulle kunna skydda mig för Guds vrede, om jag stötte dem ifrån mig? Vill ni inte tänka över detta? ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. Jag säger inte till er att jag har Guds skatter i min hand, och jag känner inte det som är dolt för människor. Jag säger inte heller att jag är en ängel. Inte heller säger jag om dem som ni betraktar med sådant frakt. Gud kommer aldrig att ge dem av sitt goda. Gud vet bäst vad de bär inom sig. Hade jag yttrat något sådant skulle jag sannoliken höra till de orättfärdiga. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. Men de äldste sade, Noa, du har tvistat med oss och du har låtit tvisten pågå länge nog. Nedkalla nu över oss det straff som du har hotat oss med, om du har talat sanning. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. Noa svarade, bara Gud kan låta straffet drabba er, om detta är hans vilja, och ni kan inte förreta er något för att kullkasta hans beslut. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. Mina råd, om jag skulle vilja ge er råd, är till ingen nytta för er om det är Guds vilja att ni skall hålla fast vid era misstag. Han är er Herre och till honom skall ni föras åter. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. Kanske säger någon, han har själv författat allt detta. Säger Muhammad, om jag har författat det faller denna synd på mig. Men jag har ingenting att skaffa med den synd som ni begår.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. Och 6 uppenbarade för Noa: av ditt folk kommer ingen annan att tro än den som redan var troende. Gräm dig därför inte över vad de gör. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. Men bygg under vår uppsikt och enligt våra anvisningar den ark som skall bli din räddning, och tala inte till mig till förmån för dem som begår orätt. De skall dränkas av den stora floden. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. Och Noa byggde arken. Varje gång några av folkets äldste gick förbi, gjorde de narr av honom. Han sade: vill ni göra narr av oss, skall ni veta att liksom ni gör narr av oss gör vi narr av er. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. Och ni skall i sinom tid få se vem som kommer att drabbas av ett förnedrande straff i denna värld, och som skall utlämnas åt helvetets ändlösa lidande. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين 2 وأهلك إلا من سبق عليه القول وما آمن معه إلا قليل. Så fortgick det till dess vår befallning gavs, och vattenmassorna forsade fram över jorden, och vi sade till Noa: ett tag ombord på denna ark, ett par av varje djurslag, hane och hona, samt din familj, utom den som redan är dömd, och de övriga troende. De som delade hans tro var nämligen bara ett fåtal. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. Och han sade till dem sina: gå ombord på denna ark. I Guds namn skall den segla på denna färd, och i Guds namn skall vi en dag få kasta ankar. Min Herre är ständigt förlåtande, barmhärtig. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. När arken lyftes av vågorna, höga som berg, ropade Noa till sin son, som drog sig avsides: käre son, kom ombord till oss och bli inte kvar tillsammans med förnekarna. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. Men sonen svarade:
Jag skall ta min tillflykt till ett berg där jag har skydd mot vattnet. Noa sade, idag finns inget skydd mot Guds beslut utom för den som han förbarmar sig över. Och vågorna reste sig som en mur mellan dem och sonen dränktes med de övriga. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. Men befallningen gavs, du jord, svälj ditt vatten. Du himmel, hejda ditt regn. Och vattnet sjönk undan. Guds vilja hade skett och arken kom till vila på berget Aljude. Då ljöd ropet, det är ute med de orättfärdiga. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. Och Noa bad till sin herre och sade, Herre, min son tillhörde ju min familj och ditt löfte besannas alltid. Du är den rättvisaste av domare. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. Gud svarade, Noa. Han var inte av din familj, han begick mycken orätt. Be mig inte om sådant som du saknar all kännedom om. Jag förmanar dig för att du inte skall bli som en av dem som inte vet vad rätt och orätt är. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. Noa sade, Herre, bevara mig för synden att be dig om något som jag inte har kännedom om. Om du inte förlåter mig och förbarmar dig över mig blir jag en av de förlorade. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. Och Gud talade och sade, Noa, stig nu i land. Vår fred är med dig, och vi ger dig och alla rättfärdiga, efterkommande till dem som är med dig vår välsignelse. Men vad andra bland dessa, efterkommande beträffar skall de få glädjas åt livet under en tid, och därefter skall vi låta dem utstå ett plågsamt straff. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. 6 uppenbarar här för dig, Muhammad, är dessa dolda ting, som varken du eller ditt folk tidigare haft kännedom om. Och ha tålamod och avvakta Guds dom, den slutliga segern tillhör dem som fruktar Gud.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. Och till stammen Ad sände vi deras broder Hud, som sade, dyrka Gud, mitt folk. Ni har ingen Gud utom honom. Vad ni dyrkar är era egna uppfinningar. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. Jag begär ingen lön av er, mitt folk, för detta budskap. Min lön får jag bara av honom som har skapat mig. Vill ni inte använda ert förstånd? ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. Be nu er Herre om förlåtelse för era synder, mitt folk, och vänd ångerfulla åter till honom. Då skall han låta sin välsignelse flöda över er och han skall lägga styrka till er styrka, men återgå inte till ert förra syndiga liv. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. De sade, Hud, du har inte gett oss klara bevis för att du är Guds utsände. Ditt ord är inte nog för att vi skall överge våra gudar, och vi tror inte på vad du säger. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. Vi kan bara anta att en av våra gudar låtit något ont drabba dig. Hud svarade, jag ber Gud vara mitt vittne, och även ni skall vittna, att jag inte har någon del i vad ni gör då ni sätter medhjälpare. من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. Vid Guds sida. Smid nu era onda planer mot mig utan att ge mig andrum. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. Jag litar till Gud, min Herre och er Herre. Det finns inte en levande varelse vars lugg han inte har fattat i ett fast grepp. Min Herres väg är i sanning en rak väg. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. Men om ni vänder mig ryggen, kom ihåg att jag har framfört till er det budskap med vilket jag sändes till er. Min Herre kan låta ett annat folk ta er plats, men ni kan inte i något avseende vålla honom skada. Min Herre vakar över allt. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا
ونجيناهم من عذاب غليظ. Och när vår dom föll över dem räddade vi i vår nåd hud och de som följde honom i tron, och vi räddade dem från ett tungt straff i livet efter detta. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. Detta var stammen Ad. De avvisade sin herres budskap och satte sig upp emot det sändebud som han hade låtit komma till dem, men de gjorde villigt vad varje övermodig fiende till sanningen befallde dem. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود. Och Guds fördömelse följde dem i detta liv och skall vila tungt över dem på uppståndelsens dag. Stammen av förnekade sin herre, det är ute med Ad, Huds folk. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. Och till stammen Etamud sändes deras broder Sali. Han sade, dyrka Gud, mitt folk. Ni har ingen Gud utom honom. Han skapade er av jord och han lärde er att bruka den, och där fick ni bygga och bo. Be honom om förlåtelse för era synder och vänd ångerfulla åter till honom. Min herre är nära och hör människans bön. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. De svarade, du har varit en av oss, Sali, och vi fäste stora förhoppningar vid dig. Vill du förbjuda oss att dyrka vad våra förfäder dyrkade? Ja, vi oroas av starka misstankar om det verkliga syftet bakom dina maningar till oss. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. Han svarade, vad anser ni, mitt folk? Om jag har ett klart vittnesbörd från min herre som jag stöder mig på och han stärker mig med sin nåd, vem skulle då kunna skydda mig för Guds vrede om jag visade honom olydnad? Ni bidrar enbart till min egen undergång. وَيَا قَوْمِ هَذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ لَكُمْ آيَةً فَذَرُوهَا تَأْكُلْ فِي أَرْضِ اللَّهِ وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابٌ قَرِيبٌ. Och han fortsatte, detta Guds kamelsto, mitt folk, skall vara ett tecken för er. Lämna henne nu i fred att beta på Guds jord och tillfoga henne ingen skada, i annat fall väntar er ett ögonblickligt straff. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Men de slaktade kamelstoet på det grymma sättet, varpå Salih sade: I ytterligare 3 dagar skall ni få glädjas åt livet i era hem. Detta är inte tomma ord. فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. Och när vår dom föll räddade vi vår nåd Salih och de som följde honom i tron, och vi förskonade dem från skam och förödmjukelse på uppståndelsens dag. Din Herre har all styrka, all makt. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. Men över dem som hade begått sådan svår orätt gengöd dånet av Guds straff, och morgonen fann de liggande framstupa i sina hem. كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. Det var som om de aldrig hade levt där i välstånd och trygghet. Stammen Tamud förnekade sin herre. Det är ute med stammen Tamud. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. Och våra budbärare kom till Abraham med ett glatt budskap. De hälsade honom fred, och han svarade: fred vare med er. Och han skyndade sig att bära fram en helstekt kalv. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. Men när han såg att de inte sträckte sina händer mot födan, blev han rädd att de hade onda avsikter. Men de sade: var inte orolig. Vi har sänts till Lots folk. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. Och hans hustru som stod i närheten log förnöjt. Då gav vi henne det glada budskapet om Isaks födelse och om Jakob som skulle födas efter Isak. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. Hon sade: skall jag, arma kvinna, föda en son, gammal och svag som jag är, och min man har uppnått hög ålder? Detta är sannoliken märkligt. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Budbärarna sade: förvånas du över Guds beslut? Guds nåd och välsignelser skall vara med er alla i detta hus. Honom tillhör allt lov och pris. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. När Abraham väl övervunnit sin rädsla och fått den goda nyheten om Isaks födelse, ville han tala till förmån för Lots folk inför oss. Inna Ibrahim lahalimun awwahum munib.
Abraham var en fördragsam man och alltid beredd att vända åter i ånger till Gud. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. Men budbärarna sade, avstå, Abraham, från detta. Din herres dom har fallit och det straff som skall drabba dem kan ingen avvärja. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. Och när våra budbärare kom till Lot blev han bekymrad då han såg att han inte kunde skydda dem, och han utbrast, detta är en svart dag. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. Och invånarna skyndade till från alla håll, drivna av sina begär. Sedan länge hade de tagit för vana att tillfredsställa sin lust på detta skamliga sätt. Lot sade, mitt folk, här är mina döttrar. Det vore mindre anstötligt om ni ville förströ er med dem. Frukta Gud och dra inte skam över mig genom att förgripa er på mina gäster. Finns det inte en enda rättsinnig man bland er? قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. De svarade, du vet att dina döttrar inte är för oss och du inser nog vad vi vill. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. Lot utbrast, om jag ändå hade varit stark nog att övermanna er eller hade ett mäktigt stöd att lita till. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. Änglarna sade, Lot, vi är din herres budbärare. Dessa människor skall inte lyckas tillfoga dig något ont. Bege dig nu iväg med din familj medan det ännu är mörkt, och låt ingen se tillbaka utom din hustru. Det som skall drabba dem skall även drabba henne. Gryningen är den tid som är utsatt för dem, är inte morgonen nära. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود. När vår dom föll lade vi städerna i ruiner. Det förutbestämda straffet drabbade dem som ett regn av stenblock i våg på våg. مسومة عند ربك
وما هي من الظالمين ببعيد. Alla är märkta med din Herres tecken. Dessa hårda slag ligger aldrig långt borta från dem som begår sådana ogärningar. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Och till Madians folk sändes deras broder Shuaib. Han sade, dyrka Gud, mitt folk. Ni har ingen Gud utom honom. Och mät inte och väg inte upp för knappt. Jag ser att välstånd råder hos er, men jag bävar för det straff som kan drabba er en dag då ni finner er inringade utan möjlighet att fly. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Mitt folk, mät och väg med fulla mått i allt vad ni företar er som rätt och rimlighet bjuder. Gör inte intrång i andras rättigheter och sprid inte sedefördärv och annat ont på jorden. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. Det bästa för er, om ni tror på Guds löfte, är vad Gud aldrig upphör att räkna er till godo. Men jag är inte satt att vaka över er. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. De sade, hör, Shuaib. Måste vi enligt din tro överge det som våra förfäder tillbad och får vi inte längre göra som vi vill med vår egendom? Är du således den enda människan på jorden som är god och rättrådig? قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Han svarade, vad anser ni, mitt folk? Om jag har ett klart vittnesbörd från min Herre som jag stöder mig på och om han frikostigt skänker mig allt vad jag behöver, gör jag då inte rätt när jag talar till er som jag gör? Det är inte min avsikt att bakom er rygg göra det som jag uppmanar er att avstå från. Det enda jag vill är att så långt jag förmår hjälpa er att leva ett bättre liv. Om jag ska lyckas med detta ligger helt i Guds hand. Till honom litar jag och till honom vänder jag alltid åter i ånger över mina synder. وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي أَن يُصِيبَكُم مِّثْلُ مَا أَصَابَ قَوْمَ نُوحٍ أَوْ قَوْمَ هُودٍ أَوْ قَوْمَ صَالِحٍ وَمَا قَوْمُ لُوطٍ مِّنكُم بِبَعِيدٍ. Mitt folk, låt inte er tvist med mig leda er till sådana handlingar att ni drabbas av detsamma som drabbade Noas folk eller Huds folk eller Salis folk eller Lots folk vars boplatser inte var belägna långt från era trakter.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. Be nu er Herre om förlåtelse för era synder och vänd åter till honom med ånger i sinnet. Min Herre är barmhärtig och kärleksfull. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. Men de sade, mycket av det som du säger, Shuaib, övergår vårt förstånd. Vad vi kan se är att du har en svag ställning bland oss, och om inte din familj hade funnits, skulle vi helt säkert ha stenat dig till döds. Över oss har du ingen makt. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. Han svarade, har min familj större makt över er, mitt folk, en Gud som ni tror att ni saklöst kan lämna ur räkningen. Men min Herre har full uppsikt över allt vad ni företar er. وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ سَوْفَ تَعْلَمُونَ مَنْ يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَمَنْ هُوَ كَاذِبٌ وَارْتَقِبُوا إِنِّي مَعَكُمْ رَقِيبٌ. Gör nu, mitt folk, vad som står i er makt för att bekämpa tron. Jag skall göra mitt för att befästa och utbreda den. Ni skall tids nog få veta vem av oss som kommer att drabbas av ett förnedrande straff och vem som är lögnare. Vänta alltså på vad som skall komma. Jag skall vänta med er. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. Och när vår dom föll räddade vi i vår nåd Shuaib och de som följde honom i tron. Men över de orättfärdiga gengöd dånet av Guds straff, och morgonen fann de liggande framstupa i sina hem. Det var som om de aldrig hade levt där i välstånd och trygghet. كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. Nu är det ute med folket i Madian. Det gick för dem som det gick för Tamud. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. Och 6 sände Moses med våra budskap och en klar bekräftelse på hans myndighet. إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. Till Fara och hans stormän, de lydde bara Fara, och Faras befallning ledde ingen till den raka vägen. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. På uppståndelsens dag skall han gå före sitt folk och leda dem, som boskapen leds till vattningsstället, rakt in i helvetets eld. Det är sannoliken ett uselt vattningsställe, som man leder dem till. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
Och Guds fördömelse följde dem i livet och skall vila tungt över dem på uppståndelsens dag. Vilken ödesdiger gåva! ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. Det som vi nu berättar för dig, Muhammad, ur berättelserna om gångna tiders folk, några av dem lever kvar, andra har vi skördat, har något att lära människorna. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. Vi gjorde dem ingen orätt, med sina handlingar gjorde de orätt mot sig själva. De gudar de anropade vid sidan av Gud kunde inte hjälpa dem när deras herres dom föll. Tron på dem förde dem bara allt snabbare mot den slutliga undergången. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Sådana straffdomar som de vi här berättat om avkunnar din Herre när han straffar folk som har sjunkit djupt i synd. Hans straff är plågsamt och utkrävs med obeveklig stränghet. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. I detta ligger helt visst ett budskap till dem som bävar för de eviga straffen, som skall utmätas på vittnesmålens dag, då alla människor har förts samman. وَمَا نُؤَخِّرُهُ إِلَّا لِأَجَلٍ مَّعْدُودٍ. Vi kommer inte att skjuta upp den över den fastställda tiden. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. Den dagen skall ingen människa tala om inte han har gett sin tillåtelse. På några väntar är fördömelse, på andra salighet. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. De fördömda skall ha elden till boning och under stönanden och jämmer. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. Skall de förbli där så länge himmel och jord består, om inte din Herre vill annorlunda, din Herre gör vad han vill. وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا ففي الجنة خالدين فيها وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. De saliga skall ha paradiset till boning, och där skall de förbli så länge himmel och jord består, om inte din Herre vill annorlunda. En gåva av oavbruten lycka utan ände. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. Tveka inte, Muhammad, om vad avgudadyrkarnas dyrkan innebär. Deras dyrkan skiljer sig inte i något avseende från den som deras förfäder ägnade sig åt före dem. Vi skall ge dem till fullo vad som tillkommer dem, ingenting skall dras ifrån. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ. Och vi gav Moses skriften, men olika meningar uppstod bland folket om dess innebörd. Om inte din Herre hade beslutat om uppskov skulle allt ha avgjorts mellan dem. Och så fortsätter de att hysa tvivel och misstankar. وَإِنَّ كُلًّا لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ إِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. Din Herre skall helt visst ge alla människor den fulla lönen för deras handlingar. Han är väl underrättad om vad de gör. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. Följ, som du har blivit befalld, den raka vägen, du och de som ångerfulla med dig har vänt åter till honom, och överskrid inte de av Gud fastställda gränserna. Han ser vad ni gör. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. Sök inte stöd hos de orättfärdiga, så att ni inte blir svedda av helvetets eld. Då kommer ni inte att vid sidan av Gud finna någon beskyddare. Ja, ni blir helt utan hjälp. وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ ذَلِكَ ذِكْرَى لِلذَّاكِرِينَ. Och förrätta bönen vid dagens början och dess slut och under nattens första timmar. De goda handlingarna driver bort de dåliga. Detta är en påminnelse för dem som vill minnas Gud. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Och ha tålamod. Gud låter inte dem som gör det goda och det rätta gå miste om sin lön.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. Det är olyckligt för människorna att det bland de släkten som vi lät gå under före er tid inte fanns fler kloka och sansade människor som försökte hejda oordningen och sedefördärvet på jorden. Dessa var bara ett fåtal bland dem vi räddade, medan de orättfärdiga hänga av sig åt ett förvekligande liv av nöjen och njutningar och sjönk allt djupare ner i synd. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. Din Herre låter inte ett folk gå under på grund av människornas synd, så länge deras strävan är att bättra sig och göra rätt emot varandra. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. Hade din Herre velat skulle han helt visst ha gjort människorna till ett enda samfund, men det var inte hans vilja och därför fortsätter de att föra fram motstridiga åsikter. إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Utom de hos vilka Guds nåd fått verka. Och därför har han skapat dem. Din Herres ord skall besannas. Jag skall sannoliken fylla helvetet med osynliga väsen och människor, alla tillsammans. وَكُلًّا نَّقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ وَجَاءَكَ فِي هَٰذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَىٰ لِلْمُؤْمِنِينَ. Av berättelserna om de tidigare sändebuden har vi låtit dig veta allt det som kan stärka tron i ditt hjärta, men det har sanningen nått dig, och en förmaning och en påminnelse till de troende. وَقُل لِّلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنَّا عَامِلُونَ. Och säg till dem som inte vill tro, gör vad som står i er makt för att bekämpa tron, vi skall göra vårt för att befästa och utbreda den. وَانْتَظِرُوا إِنَّا مُنْتَظِرُونَ. Och vänta på det som skall komma. Även vi skall vänta. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ فَاعْبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Hos Gud finns kunskapen om himlarnas och jordens dolda verklighet, och till honom skall allt till sist återbördas. Dyrka honom därför och förlita dig på honom, ingenting av vad ni hans tjänare gör går din Herre förbi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. تلك آيات الكتاب المبين. Alif Lam Ra. Detta är budskap ur skriften, som är klar i sig själv och som klart framställer sanningen. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Vi har uppenbarat den som en förkunnelse på det arabiska språket, för att ni med ert förstånd till fullo skall kunna tillägna er dess budskap.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Allt eftersom vi uppenbarar denna Koran för dig, Muhammad, klarlägger vi för dig dess mening på bästa sätt. Förut var du ju en av dem som inte kände till något om denna berättelse. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Och Josef sade till sin fader: I drömmen såg jag 11 stjärnor och solen och månen, och jag såg dem buga sig till jorden inför mig. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Jakob svarade: Käre son, berätta inte om din dröm för dina bröder. Avundsjuka kan driva dem att smida onda planer mot dig. Djävulen är sannoliken människans svurne fiende. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. Just så som du har sett i drömmen skall du bli en av din Herres utvalda, och han skall skänka dig en djupare förståelse av innebörden i det som sker, och ge dig och hela Jakobs hus sin välsignelse i fullaste mått, liksom han en gång gav dina förfäder Abraham och Isak sin fulla välsignelse. Din Herre är allvetande, vis. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. I berättelsen om Josef och hans bröder ligger helt visst budskap till dem som söker sanningen. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Detta är vad Josefs bröder sade till varandra. Josef och hans broder Benjamin: Är vår fader kärare än alla vi andra, är det tydligt att vår fader felbedömer oss. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Låt oss döda Josef eller jaga bort honom långt härifrån. Då kommer vår fader att rikta all sin kärlek mot oss. Därefter kan vi ångra oss och åter leva som goda och hederliga människor. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. En av dem sade: Slå inte ihjäl Josef. Om ni är beslutna att skaffa undan honom, kasta honom då i denna djupa brunn. En karavan som passerar förbi kan då dra upp honom. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Så gick de till fadern och sade: Fader, varför låter du oss inte ta hand om Josef? Vi vill ju honom bara väl. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Låt honom följa med oss ut imorgon,
så skall han få leka och göra vad han har lust till och vi skall se väl efter honom. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Jakob svarade, jag skulle känna stark oro om ni tog honom med. Jag är rädd att en varg kan riva ihjäl och äta upp honom, medan er uppmärksamhet är riktad mot annat. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. De svarade, om vargen skulle äta upp honom, så många som vi är, då skulle vi själva först ha mist livet. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Så gick de då ut med honom och de fattade gemensamt beslutet att kasta honom i brunnen. Då ingav vi honom denna tanke. En dag kommer du att berätta för dem om denna ogärning utan att de vet vem du är. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. Mot kvällen kom de gråtande tillbaka till fadern. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Och sade, fader, vi ställde till med kapplöpning och lämnade Josef med det som vi hade fört med oss ut, och då kom vargen och bet ihjäl honom. Kanske tror du oss inte fastän vi säger sanningen. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Därefter visade de upp hans skjorta, som de hade fläckat med blod. Fadern sade, detta kan inte vara sanningen. Ni har låtit onda ingivelser driva er till något som ni inte kan berätta. Tålamod, du sköna dygd, är vad jag nu måste visa, ingen klagan och inga förebråelser. Jag ber Gud om styrka att bära det svåra som ni påstår har hänt. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. Och en karavan kom och sände ut sin vattenhämtare, och just som han skulle sänka sitt ämbar i brunnen fick han se Josef och utropade, vilken överraskning! Här står en yngling livslevande. Och de gömde honom bland varorna i hopp om att kunna sälja honom, och Gud visste vad de gjorde. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. Och de sålde honom för en obetydlig summa, några få silvermynt, så litet värde satte de på honom. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن
ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Och mannen från Egypten, som köpte honom, sade till sin hustru, behandla honom väl, som en gäst. Vi kan en dag få nytta av honom, men vi skulle också kunna uppta honom som vår son. Så gav vi Josef en fast punkt på jorden. Vi ville nämligen låta honom få en djupare förståelse av innebörden i det som sker. Gud genomför alltid sin vilja, men om detta är de flesta okunniga. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. Och när han hade nått mogen ålder skänkte vi honom visdom och kunskap i andliga ting, så belönar vi dem som gör det goda och det rätta. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Men det hände sig att kvinnan, i vars hus han bodde, försökte förföra honom. Hon reglade dörrarna och sade, kom nu till mig. Josef svarade, Gud är mitt fäste. Min husbonde har behandlat mig väl, och den som begår sådan orätt kommer att råka illa ut. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَن رَّأَىٰ بُرْهَانَ رَبِّهِ كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. Hon hade fattat begär till honom, och även han kände begär till henne. Om han inte hade sett ett tecken från sin herre kunde han ha gett efter för frestelsen. Vi ville hålla allt ont och all skamlöshet borta från honom, eftersom han var en av våra sant hängivna tjänare. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Och båda sprang mot dörren. Hon grep tag i hans skjorta bakifrån och rev itu den, men i dörren mötte de hennes man. Hon sade, hur skall den lönas som hade onda avsikter mot din hustrus dygd, om inte med fängelse eller med ett plågsamt straff? قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. Josef sade, det var hon som ville förföra mig. Då sade en man som hörde till huset och som var i närheten, om hans skjorta har rivits sönder framifrån har hon talat sanning och han har ljugit. وَإِن كَانَ قَمِيصُهُ قُدَّ مِن دُبُرٍ فَكَذَبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Men om skjortan har rivits sönder bakifrån, då har hon ljugit och han har talat sanning. فَلَمَّا رَأَىٰ قَمِيصَهُ قُدَّ مِن دُبُرٍ قَالَ إِنَّهُ مِن كَيْدِكُنَّ إِنَّ كَيْدَكُنَّ عَظِيمٌ.
Och när hennes man såg att Josefs skjorta hade rivits itu bakifrån utbrast han: här ser vi kvinnans list. Kvinnor, er list är i sanning stor. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. Och till Josef: låt nu detta vara glömt. Och vänd till hustrun, sade han, be om förlåtelse för din synd, för du har begått ett allvarligt felsteg. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Och stadens kvinnor skvallrade om detta och sade: hustrun till den högt uppsatte man vill förföra sin unge slav. Hon brinner av kärlek till honom och har helt förlorat förståndet. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Och när hon fick veta vad deras elaka tungor sladdrade skickade hon bud till dem med inbjudan till en festmåltid som hon lät laga till åt dem. Hon gav var och en av dem en knop i veckan och till Josef sade hon: kom ut och visa dig för dem. Och när kvinnorna fick se honom häpnade de över hans skönhet, och deras förvirring var så stor att deras knivar slant och de skar sig i händerna. Och de utbrast: måtte Gud förlåta oss. Detta är ingen vanlig dödlig man, han kan inte vara annat än en ängel från ovan. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. Då sade hon: här ser ni nu den för vars skull ni har förtalat mig. Ja, jag försökte förföra honom, men han motstod frestelsen. Men om han nu inte gör vad jag befaller honom skall han minsann kastas i fängelse, och han skall få dela de fraktades och förödmjukades lott. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. Josef bad: Herre, hellre går jag i fängelse än jag gör det som dessa kvinnor vill locka mig att göra. Men om du inte befriar mig ur deras snaror kan det hända att jag ger efter för dem och blir en av dem som inte vet vad rätt och orätt är. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. Och hans herre bönhörde honom och befriade honom ur deras snaror. Han är den som hör allt, vet allt. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. Därefter, trots att de hade sett alla bevis för Josefs oskuld, ansåg de ändå bäst att för en tid sätta honom i fängelse.
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Och det hände att 2 unga män kastades i fängelse tillsammans med Josef. En av dem sade, jag har i en dröm sett mig själv pressa vin. Och den andra sade, och jag har i drömmen sett mig själv bära bröd på huvudet och fåglarna åt av det. Och de vände sig till Josef och sade, säg oss vad detta betyder. Vi förstår att du är en av dem som kan tyda drömmar på rätt sätt. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. Josef svarade, innan ni har fått ert dagliga mål mat skall jag underrätta er om innebörden av dessa drömmar, och det som de varslar om skall då ännu inte ha inträffat. Detta är en del av den kunskap som min Herre har skänkt mig. Jag har tagit avstånd från dem som inte tror på Gud och som förnekar livet efter detta. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Och jag bekänner den tro som var mina förfäders, Abrahams, Isaks och Jakobs tro. Det är otänkbart för oss att sätta något, vad det än kan vara, vid Guds sida. Denna tro är Guds nådiga gåva till oss och till alla människor, men de flesta människor är inte tacksamma. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. Kamrater i fångenskapen. Vad är rimligare, att tro på gudomligheter av många olika slag eller att tro på den ende guden, som härskar över allt med oinskränkt makt? ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Vad ni dyrkar vid sidan av honom är ingenting annat än namn som ni har tänkt ut, ni och era förfäder. Gud har inte gett er tillstånd till detta. Ingen dömer utom Gud. Han befaller er att dyrka honom ensam. Detta är den evigt sanna tron, men de flesta människor har ingen kunskap om detta. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. Nu till era drömmar, kamrater i fångenskapen. En av er båda skall åter skänka i vin åt sin herre, men den andra skall korsfästas och fåglarna skall hacka i sig,
vad som är ätbart av hans huvud. I detta som ni begärde att jag skulle förklara, har Guds oåterkalleliga dom fallit. قال للذي ظن أنه ناج منهم اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Till den av de två som Josef förutsåg skulle släppas fri, sade han, när du åter är hos din herre och påminn honom om mig. Men djävulen kom honom att glömma att påminna sin herre, och så blev Josef kvar i fängelset ännu några år. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. En dag sade kungen till sitt församlade råd, jag har i en dröm sett 7 feta kor ätas upp av 7 magra och 7 gröna ax stå bredvid 7 andra, som var förtorkade. Upplys mig, ni rådmän, om innebörden av min dröm, om ni är skickliga i att tyda drömmar. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. De svarade, en högst förvirrande dröm. Vi är inte hemmastadda i drömtydningens konst. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. Då sade den av de två som hade varit Josefs medfångar och hade släppts fri och nu efter lång tid kom ihåg honom, jag skall ge er besked om vad drömmen betyder. Låt mig därför gå för att hämta detta besked. يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. Så gick han till Josef i fängelset och sade, Josef, du som alltid håller dig till sanningen. Upplys oss om betydelsen av en dröm om 7 feta kor som äts upp av 7 magra, och där 7 gröna ax står bredvid 7 andra, som är förtorkade, så att jag kan återvända till dem som har sänt mig, och ge dem ditt svar. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. Josef svarade, ni skall så som ni brukar under 7 år, men lämna allt det ni skördar otröskat utom en mindre mängd, som ni använder till föda. ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. Efter dessa goda år kommer sedan 7 svåra år, som kommer att sluka vad ni med tanke på dessa år lagt upp i förråd. Allt utom en liten mängd av det som ni sparar till utsäde. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. Efter dessa svåra år kommer sedan 1 år då folket välsignas med regn och rika skördar, och då druv och oljepressarna skall arbeta på nytt.
وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. När kungen hörde vad Josef sagt befallde han, för honom till mig. Men då budbäraren kom till honom sade han, gå tillbaka till din herre och fråga honom om kvinnorna som skar sig i händerna. Ingen utom Gud, min herre, har kännedom om deras onda anslag mot mig. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. Kungen sände efter kvinnorna och frågade dem, vad hade ni i sikte när ni försökte förföra Josef? De svarade, måtte Gud förlåta oss. Det fanns ingenting ont i honom. Då sade den högt uppsatte mannens hustru, nu har det verkliga förhållandet kommit i dagen. Det var jag som försökte förföra honom och han har sagt sanningen. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. När Josef hörde vad som hänt sade han, jag har begärt detta för att min husbonde skulle få veta att jag inte har bedragit honom bakom hans rygg och att Gud inte vägleder förrädare som gillrar fällor.